jag jobbar på folktandvården Fjosie och Södervärn som tandläkare. Så jag jobbar här 3 dagar i veckan och 2 dagar jobbar jag i Södervärn. Jag har inte jobbat här jättelänge. Jag har jobbat här sedan april i år. Innan dess jobbade jag på folktandvården i Kävlinge och folktandvården på Barnholm faktiskt. Så när jag är på jobb så gör jag allt möjligt som har med tänder att göra. Jag gör lagningar, jag gör rotfyllningar, kronor, broar. Ja, jag opererar ibland också på ruttänder. Och det bästa i mitt jobb är att jag kan hjälpa folk som har ont, som har besvär. Och tänder är ju jätteviktigt för leendet, för självförtroendet. Och när jag gör kronor till exempel, eller bygger upp ett bett, kan jag se hur glada folk blir, och det gör mig också glad. Jag jobbar 40 timmar i veckan, och på fritiden så brukar jag brukar simma, vara med familj och vänner. Jag har utbildat mig i 5 år på Tandläkarhögskolan i Köpenhamn. Innan jag blev tandläkare har jag jobbat lite grann på en restaurang, och jag har jobbat som telefonförsäljare, men jag var väldigt kort, som en vecka typ. Men jag valde just detta jobb för att jag tycker det är kul att jobba med människor, och jag är intresserad i vården. Det bästa med Högaholm och Lindängen, det är ju att det finns många olika slags människor, nationaliteter, och man lär sig mycket. Hold on!